Den här krabaten upphittades vid svansroten på hunden. Som alltid när de är så där väldigt färdiga och upplåsta så är de ju väldigt lätta att ta bort. Den tycks ha fått med sig ett litet hårstrå eller ett par från hundsvansen. Men den tar sig fram. Icke längre dock, strax efter att filmningen avslutades, så avslutades även fästingens liv.